Sedan mitten av 2000-talet har både Försvarsmakten och samhällets krishanteringsverksamhet genomgått stora förändringar. Vi har lämnat det värnpliktsbaserade invasionsförsvaret och gått över till ett insatsförsvar. För Försvarsmakten har det medfört att den stora numerären som ska mobiliseras vid angrepp mot Sverige reduceras gradvis. Allt färre tas i anspråk för värnpliktsutbildningen som 2010 ersattes med ett försvar byggt på anställning och kontrakt. För samhällets krishantering har förändringarna inneburit att de statliga företag som var grunden till vår infrastruktur nu är vinstdrivande företag med ett annorlunda ansvar för säkerhet och sårbarhet. Myndigheter som ansvarade för att stödja omställningen till krig har nu som huvuduppgift att förbereda oss för och samordna krishantering. Det är de nya hotbilderna i en allt mer globaliserad och sårbar värld som ändrat förutsättningarna. För försvarsutbildarna innebär dagsläget att man står inför nya utmaningar. Innan vi spanar in i framtiden ska vi blicka lite bakåt. Den frivilliga befälsutbildningen föddes den 5 juli 1912, bildat av 19 landstormsföreningar under namnet Sveriges landstormsföreningars riksförbund. 1912 var det olympiska spel i Stockholm och krig rasade på Balkanhalvön. Där spelades ouvertyren till det första världskriget. Intresset för den frivilliga befälsutbildningen inom landstormen växte snabbt. Vid första världskrigets utbrott 1914 mobiliserades landstormen som första enheter för landets försvar. Bristerna var uppenbara. Utrustning och uniformer var enkla. Armbindel, ammunitionsgördel och, i bästa fall, en hatt. Landstormsorganisationen var i mångt och mycket en papperstiger, trots alla frivilliga insatser. Statens stöd var i många år ytterst litet. Den frivilliga befälsutbildningen kunde ändå fortsätta under 20- och 30-talen, främst tack vare insamlade medel och stora frivilliga insatser. Vid andra världskrigets utbrott var landstormen åter först att mobilisera. Då med drygt 30 000 man, varav 1900 frivilligutbildade befäl. För statsmakterna stod det nu klart att krigsmakten behövde fler och ännu bättre utbildade befäl. I och med försvarsbeslutet 1942 avskaffades landstormen. Men behovet av frivillig befälsutbildning fanns ju kvar. Dels för att komplettera den nya och obligatoriska utbildningen, dels för att ge det värnpliktiga befälet möjlighet att frivilligt öva sig för sina krigsuppgifter. I juni 1943 bildades därför Centralförbundet för befälsutbildning, CFB. Under 50-, 60- och 70-talen satsades stora resurser på Försvarsmakten. Sverige kunde som mest mobilisera 850 000 man. Och hade under en period Europas näst största flygvapen. Större än Sovjets, något mindre än Storbritanniens. Behovet av frivillig befälsutbildning var omättligt. Förbundet växte och omfattade då även många av de som idag är frivilliga försvarsorganisationer. Till exempel de flygvapenfrivilliga, Sjövärnskåren och Personaltjänstförbundet. Kursverksamheten bestod av stora mängder befälsutbildning, stridsutbildning och även pansarutbildning. De kalla krigsåren kännetecknades av den tydliga balansen mellan medlemmarnas önskemål till utbildning och försvarets behov av. Warszawapaktens och järnridåns fall i slutet av 1980-talet och de fortsatta säkerhetspolitiska förändringarna under hela 90-talet påverkade också det svenska försvaret. 2006 bytte CFB namn till Svenska försvarsutbildningsförbundet. Bytet gjordes för att markera att utbildningen nu utvidgats till att också omfatta samhällets krishantering och att de värnpliktiga och hemvärnet var fortsatt viktiga målgrupper.
Att värnplikten skulle upphöra 4 år senare var inte helt lätt att förutspå. Idag pågår arbetet att forma försvarsutbildarna för de nya utmaningarna. För ett försvar utan värnplikt och för samhällets möjligheter till krishantering. Försvarsutbildarna vill ta en aktiv del i att forma framtiden genom att representera det naturliga valet för stöd till samhällets förmåga att möta kris och krig. Försvarsutbildarnas recept för nästa framgångsrika epok ser ut så här. Vi ska vara en folkrörelse som inkluderar och välkomnar alla som vill engagera sig inom vårt verksamhetsområde och som delar vår värdegrund. Vi ska vara individers, myndigheters och samhällets förstahandsval vid kontakter med frivilliga försvarsorganisationer. Vi ska ha ett fördjupat samarbete med övriga frivilliga försvarsorganisationer. Och vi ska finnas och verka över hela landet. I praktiken betyder den här viljeinriktningen att försvarsutbildarna i fortsättningen får en ännu större betydelse för försvarets personalförsörjning, för försvarsupplysning, för samhällets krishantering och för folkförankring och kvalitet. Härigenom kan försvarsutbildarna även i fortsättningen vara en folkrörelse. Med 100 års erfarenhet i ryggsäcken bör resan framåt med försvarsutbildarna kännas trygg för både medlemmar och uppdragsgivare. Det här är organisationens styrkor i sammanfattning. Den är ideell och folkförankrad, unik och kvalitetsdriven. Låt oss höra vad några unga medlemmar, de som ska bära organisationen in i framtiden, hur de upplever försvarsutbildarna. Jag började med att min syster var med innan mig, flera år innan mig. Och så när jag fick ett brev hem på posten tänkte jag bara, men just det var det hon var med i. Det kanske vore en kul grej. Så kom jag hit och tyckte att det var väldigt jobbigt först. Men så just för att det var så jobbigt så hittade jag ett jättebra kompisgäng och vi håller ihop än idag, 4 år senare. Det är otroligt bra människor i den här organisationen och jag har hur roligt som helst på övningarna. En speciell gemenskap som man känner när man är med, som jag tror inte någon annanstans, att det finns någon annanstans för länge. Jag kan lägga tryckförband, täckförband, HLR, jag kan hantera en situation om någonting skulle hända. Den kunskapen jag fått här och den är ovärderlig. Ja, vi är utomhus hela tiden, att man får sova utomhus och tävla och ha roligt. En av de bästa besluten någonsin tagit att gå med i det. Det verkligt unika med försvarsutbildarnas 100 år är ju flexibiliteten, förmågan att anpassa sig till det försvar som har funnits vid varje tidpunkt. Med hög kompetens, framåtanda och vilja har många av våra medlemmar verkat oerhört hårt och engagerat. Jag är övertygad om att den viljan, det engagemanget och den förmågan finns i dagens organisation också. Använder vi den så har vi lyckliga och framgångsrika 100 år också framför oss.